Nu kan ni lupa, nu kan ni draga det, nu kan ni äta upp det upp och doppa det där. Förstår jag? Följ mig under 24 dagar, då ska jag få höra upp och grejer. Välkomna! Jag har ju mycket olika åsikter om jakt. All, de har en annan åsikt. All har en åsikt, men det är klart om jag var ute i skogen som jag var 11 år. Och har sett och har känt. Men jag har i något av teorin män som på något sätt, i vart fall i mätt seende, får vara rätt. Det är ju x antal massa år sedan. Så jagar vi gärna i Itraänga. Och ut mot Burma. Och även ut ett Skansberga. Och jag har varit dreje stäcka eller om vi varit sett utav kanterna, jag minns inte. Och här var nasen i mycket snö. Jag hade gjort som man alltid brukar göra. Jag strökade på mig någon mirpors så att det inte skulle stänka något trä bort av mig. Jag hade pjöske. Jag hade knappt stängt dörrna i bilen. Jag hade före ut och knabben där och satt och skådade ut ett änge. Och man såg långt, väldigt långt ut, 300-500 meter utåt. Och hundkan, han gick med en liten Norrbottenspets och bört ovanet. Och så var det inte längd och segen där i det här mikrofonen igen att det är två färd framför mig, jag tror det är två meneraktiga älgar. Och jag är klart, det är en del här i kroppen som man får ju... Jag hade ju naturligtvis inte hugga någon V för el, utan ned kruppe ihop. Och det jag säger, förstår du, utan i denna så kommer de utan mira. Snodde och bära. En del bak fram. De snodde så det åt med. De greja, de dona och de dro. Och jag förstår du, i får jag lösen. Och det hårt innan som hugg ven. Smalder i öxeln som det limarja. Jag har hört någon som pratar till och med där i walkie-talkien. Jag har hört över nej, det rann upp i luften hur den namn. Pratade el. Ja, det går så inte var så litet och helt klart dessa som här så ofattbart mycket mer än jag. Han tänkte hur långt snog de har, va? Vilka tentakler som tar in doften. Så det är klart de hade ju pejla området och jag var ett ställe gärna här. Jag var fullständigt håll käften. Det lukte ingen rauk. Det lukte ingen människa. Så de kom då lite lurven uppe vid ena. Smasbront. Och sön och sajse smällde ju pang pang. Och så pang pang. Det var fyr smällde men det lag två småtjur utan i backen. Vad jag vill säga. Och här står jag för. Att en var älg. Han har så makalös kontroll. Men det är klart en som är sjogg över en hund. Eller en som är sparkig. Kan sprängt vid vägen och sprängt över eldstan. Men ska ju skjuta med älg. Så tror jag faktiskt teorin men jag är rätt. Struken ger upp myrporsen. Håll den käften. Krupen ihop. Stäng inte bildörren. Spelar ingen roll i rangen än en dag då jag jagar. Kan vara roligt för skjuten älg. En män-teori.